Du inledde din säsong i Sverige rätt så tungt förra veckan med en poäng på 3 hit i Motala. Varför det? Ja, varför det? Om jag visste det då hade jag inte gjort det. Men det är så det är ibland i sportens värld. Och som tur är så har jag haft mycket bra matcher både i Danmark och England och där, så att Polen också. Så att jag tar med mig de goda sidorna istället och så glömmer bort det dåliga och så tar vi nya tag imorgon. Gör du några ändringar inför hemmapremiären mot Elit Vetlanda? Ja, alltså ändringen är att jag ska ta mera poäng än en poäng. Sen är det ju svårt, så det är ju helt annan dag, helt ny i bana, hemmabana, så att ja, vi kommer mer taggade helt enkelt. Vad är dina krav på dig själv? Det är ju alltid att ta så mycket poäng som möjligt, givetvis. Sen, det är en sport, alltså någon måste vinna, någon måste komma sist och det är små omständigheter som avgör. Och alltså kraven på en själv, det är ju att man vill vinna varje hit, annars skulle jag inte hålla på med det här. Men som jag säger, det är 3 andra galningar där ute på banan som tänker likadant. Så att det är små marginaler. Kommer du iväg från starter där, då är speedway ganska enkelt. Men tar man inga starter så då är det jobbigt. Så att det gäller väl att ta starterna imorgon helt enkelt. Du är även kapten i Ikaros Smederna. Känner du större ansvar tyngre dina axlar eller... Hur hanterar du den situationen? Nej, inte. Det tycker jag inte att jag gör. Jag tycker att det är en hedrande roll och jag tycker det är kul att vara kapten också. Jag är nog den personen som inte klarar riktigt att fokusera till 100%. Om jag skulle sätta mig i ett hörn och bara liksom ladda för varje hit, då tror jag skulle bli tvärtom. Jag är nog en sån som gillar att springa runt lite och pusha andra också. Det gör att jag blir bättre också. Och det är ju ett stjärnspäckat gäng som vi har med i laget, så att det är inte speciellt betungande att vara kapten, utan det är mer hedrande och en härlig roll att vara. Imorgon väntar Elit Vetlanda med bland annat Thomas och Jonasson och Jaroslav Hampel i laget. Hur skulle du beskriva motståndet? Ja, det är precis som alla elitseriematcher. Det är otroligt tufft. Jag tror inte många kanske hade förväntat sig så mycket stryk som vi åkte på ner i Motala. Men det är precis samma sak där. Det kommer ett riktigt bra lag imorgon och vi har inte tagit någonting för givet. Utan, det är premiär för många här imorgon också. Vi är 3 stycken i elitserielaget som är här och testar idag. Så att det blir en tuff inledning, men förhoppningsvis så tar vi den första skalpen imorgon. Är det någon Ikaros Smederna ska se upp med i Elit Vetlanda? Nej, det vet jag inte. Vi fokuserar inte direkt på någon specifik förare, utan vi tänker på oss själva och så länge alla kan dra sitt strå till stacken då vinner vi matchen också. Så att, sen har de ju ett otroligt bra gäng, så att, det är svårt att peka på någon specifik. I dagens Speedway elitserie så alla 7 i varje lag kan gå ut och spöa vem som helst. Så att, jag tror att det är ett misstag om man fokuserar på en enskild förare. Avslutningsvis, vad slutar det imorgon? Oj, det vågar jag inte spekulera. Det gjorde jag inför Motala-matchen, så jag låter det vara osagt den här gången. Tack så mycket. Tackar.